Ja, här i Coop Norrbotten Arena tillbringar ni en väldigt mycket tid med juniorlagen och spelar ishockey. Men det finns ju också andra ställen som ni tillbringar mycket tid och som det har hänt en hel del kring. Kan du först och främst berätta lite om fikarummet? Ja, nej, men precis som du säger, så det är ju framförallt där ute på isen som folk och supportrar och föräldrar ser oss spela. Men någonstans är den mentala, den fysiska och den psykiska utvecklingen otroligt viktig. Och där har vi fått hjälp av våra vänner från Lundbäcks som har hjälpt till med vårt fikarum och vårt sociala umgänge. Så de här som vi faktiskt har förändrat en hel del. Vi har bytt paneler, vi har lagt en ny matta, lite nya möbler och soffor. Och har skapat ett rum där vi faktiskt kan umgås, där vi kan ta det lugnt, där vi kan prata, där vi kan komma hit. Liksom grabbar kan komma hit efter skolan och må jäkligt bra. Och det hjälper oss väldigt mycket just i de här delarna att vi har ett rum där vi kan få den mentala återhämtningen. Och det är här det börjar på morgnarna med frukost för hockeygymnasisterna? Ja, de kom ju hit 07.00 på hockeygymnasiet. Och då har vi dukat upp här med frukost. Allt från gröt till yoghurt till ägg och diverse pålägg. Vi äter tillsammans där också grabbarna och tjejerna är med och skapar frukosten och gör frukosten tillsammans med oss ledare. Vilket vi tycker är viktigt i deras utveckling också så att de kan göra det hemma vid. Men det börjar ju tidigt här inne där vi sitter och även där skapa ett tillfälle att umgås och prata och starta en bra dag. Sen kommer de hit efter skolan, äter sin matlåda. Men samt där liksom, kan komma hit i lugn och ro. Där har vi ett rum som är hockeyfokuserat men ändå lite avskalat och lite lugnare. Så att liksom, ljudisolerade väggar, så det kan vara en trygg och fin miljö. Och vilka är ni då som har varit med och liksom färdigställt det här rummet tillsammans med Lundbäcks? Nej, men det är faktiskt hela juniorstaben och alla runt omkring som jobbar i verksamheten. Det är viktigt att vi gör det tillsammans alltihop och det är viktigt att vi också kommer in och stöttar upp och hjälper till med det vi kan. Så vi var inne och rev i rummen i omklädningsrummen och tog ner gamla sittplatser och grejer så vi kunde fräscha till det. Och de här mjuka värdena då som det här skapar är väldigt viktigt för oss som ledare men också för vår organisation och verksamhet. Att vi verkligen står bakom det och skapar en miljö där vi trivs och kan må bra. Och det gynnar vår utveckling över lång tid. Att liksom det synkar i hela vår verksamhet. Allt från rummen till hur vi pratar med spelarna, hur vi är och agerar utåt. Men också då hur vi presterar på isen. Och ett ställe som ni har piffat till utöver det här fikarummet är gymmet. Absolut. Ja, befinner vi oss i gymmet tillsammans med Sebastian Fuchs som är vår huvudtränare på J18-sidan. Och vad har ni gjort här inne? Framförallt har vi piffat upp det lite grann med bra citat och sådär på väggarna. Man känner själv ibland när man är på gymmet att man behöver lite extra motivation. Så att, bra grejer på väggarna. Gör det lite trevligare, lite snyggare och framförallt så tycker jag att man kan jobba hårdare. Mm, fått in lite Luleå hockeyfärger också. Ja, men viktigt. Viktigt för klubbkänslan och liksom att göra det för märket helt enkelt. Och när man sitter där på motionscykeln och så läser man liksom de här nyckelorden, glädje, passion, stolthet. Det är ett sätt att liksom investera i de här värdeorden. Ja, absolut, och vi vill ju få in det i hela klubben helt enkelt. Och tycker att det är bra att det syns så ofta som möjligt. Det är rätt mycket av förberedelserna som sker i gymmet. Hur mycket tid tillbringar en juniorspelare i gymmet jämfört med ute på is? Varje dag vi har träning så har vi ju också fys kopplat till det. Då. Vi har även lagt till lite fyspass på morgonen nu. Så det är väldigt många timmar i veckan som de är här inne. Just för att få ut så mycket som möjligt av killarna och tjejerna på isen. Och hur mycket handlar det om att man liksom ska lära dem att styrketräna och hur mycket är att faktiskt bli starkare? Det blir väl en start i att lära dem att styrketräna från årskurs 1 som vi jobbar med. Och sen så, ju äldre de blir desto mer styrketräning blir det väl. Och målet är ju att få dem så funktionella och starka som möjligt när de har gått ut från vårt program. Och hur mycket tid lägger man ner på en vecka ungefär i gymmet? Det blir väl i alla fall runt en 6-7 timmar skulle jag tippa. Som sagt, koppling till is är alltid fyspass och nu har vi lagt till på morgonen också. Så att killarna och tjejerna ägnar mycket tid här. Och om man då skulle prata en ideal värld, hur hade ni velat se att det såg ut med gymförutsättningar kring ishallen? Självklart skulle vi vilja ha ett större gym så att fler lag fick plats samtidigt och man kunde liksom involvera helt enkelt fler spelare och lag på samma gång. Sen så finns det som sagt allting här så att det är inga stora problem så, men en önskevärld skulle vara större. Och förutom gym och fikarum så har ni även sett till att göra det fint i era omklädningsrum eller vad, hur tycker du att det har blivit? Kanonbra, vi har fått upp lite precis samma citat som A-laget har på väggarna då. Och så lite Luleå-loggor och sådär. Och allt för att få en så hemtrevlig miljö som möjligt för spelarna helt enkelt.
Det lyser verkligen upp omklädningsrummet. Man ser att ni har satt grå väggar, målat om den lilla detaljen, och så har vi ett antal ord här runt omkring. Ja, nej men och grått är ju just för att få samma som A-laget helt enkelt. Och det är ju samma ord också, glädje, passion, stolthet, som vi försöker få in i hela föreningen överallt. Samt vi gör det tillsammans då. Få in lagkänslan i det. Mm. Och det känns väldigt, väldigt cleant, den allmänna känslan här inne. Vad säger ni själv om ordning och reda som killarna kan hålla här inne? Vi anser att det är väldigt viktigt med ordning och reda, och vi pratar mycket om att har vi det här inne så är det lättare att ha det på isen, och om det är helt sant vet jag inte, men det får i alla fall en bra effekt. Det är kul att komma in till ett omklädningsrum där det faktiskt ser bra ut. Mm, och hur tycker du att det har sett ut under den här första halvan av säsongen fram till jul? Jag tycker vi har skött oss bra. Vi har haft lite möten om det såklart, det är unga spelare det handlar om, men overall så tycker jag att grabbarna sköter det kanon. Mm, och ändå så är väl J18 lite utmaningen där på hösten att det är en ganska stor skillnad i motståndet. Absolut, och det är en utmaning att spela matcher vilka den är. Även om det nu är Skellefteå eller något annat lag, så blir det en utmaning på olika sätt. Så det handlar om att orka vara motiverad hela tiden för att bli bättre själv. Och när det gäller J20 så ska vi kika på ert omklädningsrum, och så kanske du kan berätta lite grann hur det har gått för er under hösten. Ja, nej men säsongen har gått väldigt fort. Vi började med en försäsong där vi mötte många Division 1-lag och faktiskt imponerade i många matcher där och fick till väldigt många fina resultat. Sen kliver vi in i serien då, och J20-serien är otroligt tuff. Det är väldigt många tajta matcher, och det har varit täta matcher hela vägen, vilket är jätteroligt för dels spelarna men också för oss då, att få de här tuffa bataljerna varje vecka. Vi spelar ju 3 matcher på 3 dagar. Vilket är en omställning för många av våra spelare. Men jag tycker faktiskt att vi har gjort en otrolig utveckling under det här året. Sett till hur vi hanterat matcherna. Hanterat press och liksom sett hur vi hanterar målbilden till det då. Så jag är jättestolt över grabbarna. Sett hur vi hanterar situationen del. Taktiskt men också sportsligt. Vi kommer till slut 2 här i en väldigt tuff norra serie. Vilket vi är jättestolt över. Så att det är jättekul. Och då väntar topp 10 efter jul? Ja. Efter julen nu så är det ju de 10 bästa lagen i de båda två J20-serierna, södra och norra, som slås ihop. Så vi kommer ju resa allt från till Stockholm, hela vägen ner till Örebro. Vi kommer åka ner till Rögle och Ängelholm, och även då Göteborg och Jönköping. Och samtidigt möta de lagen vi haft i vår egna serie, här topp 5-lagen. Så det ska bli jättekul, en bra erfarenhet. Och vad ser du mest fram emot att få möta nytt motstånd? Nej, men självklart är det kul för grabbarna att få möta lite nya lag. En del av dem spelar på ett annorlunda sätt. Väldigt fartfyllt där nere tekniskt. Och jag kommer ju själv från den typen av ishockey där nere och fostrar den i många av de lagen där nere. Så att det kommer bli en liten omställning för dem, men samtidigt väldigt roligt. Och det är kul för oss att få möta de bästa lagen i Sverige varje vecka. Mm, och vad skulle du säga kännetecknar ditt gäng? Nej, men jag tycker vi är ett hårt arbetande gäng. Vi är jätteduktiga defensivt. Vi är ett av de lagen som har släppt in minst mål i hela Sverige. Så vi har en stark defensiv sida. Arbetar hårt för varandra varje dag, både träning och match. I kombination med en stor kreativitet där ute. Där vi faktiskt spelar väldigt rolig ishockey. Både jag och Mats, min kollega, pratar jättemycket om vuxna och mogna värderingar. Eftersom nästa steg för de här grabbarna är seniorspel. Så den här kombinationen mellan just det defensivt starka, det kollektiva med den kreativa lustan som juniorspelare har. Fantastiskt.